Det är så här man ser ut när man mår bäst. Jo. Okej. Nu ska jag hålla mig till punkten, poängen. Och så ska jag försöka vara så effektiv som möjligt här. Jag har funderat hela jävla veckan. Jag har haft sjukt mycket att göra. Vad fan ska jag släppa för episod? Jag försöker släppa en episod varje vecka. Och det har varit mycket livestream och sånt. Nu, inte vet vad jag ska göra. Jag har inte hunnit filma något nytt med kameramännen. Det är löst nu. Gustav kommer tillbaka. Han kommer ta hand om mig. Det kommer bli skitbra. Men innan dess, we gotta get some episodes out. Så, min goda vän Matte, aka Matte Forsen, min barndomsvän. Jag gör podcast med honom. Det ryktas att han är och... Shut up! Det ryktas att han är och tränar just nu. Och jag har fått adressen dit. Jag ska plocka fram den här. Han är där och tränar. Shut up! Han är där och tränar. Och jag tänkte så här. Jag åker dit, avbryter honom och tränar honom istället. Och filmar det. Det kommer bli extremt amatörigt. Jag vill bara köra skiten ur min polare Matte. Jag har lovat honom att jag ska träna honom. Matte är en riktig jävla ross. Han är inte den mest tekniskt fulländade människan på planeten. Men jag älskar honom. Och det är det viktigaste. Han är otroligt stark och jag tror att han, jag tror garanterat att Matte är någon form av strongman-talang som bara inte satsade på strongman. Han började spela Drakar och Demoner och sånt istället. Han kanske skulle ha blivit MMA-fighter. Jag tror han hade blivit någon form av, nu kommer jag inte på namnet på honom såklart, den där stora trucker liknande UFC-fightern. Roy Nelson. Anyway, fucking hell, vad har hänt med mitt jävla vloggande, min vloggskill? Så jag är på väg till det gymmet nu, han är där med sin polare Henke. Jag tänker be Henke filma, så vi har liksom inga proffs som ska filma här. Eller fan vet jag, Henke kanske är skitduktig på att filma. Men jag susar iväg till det här gymmet och så ska vi köra ett helkroppspass. Mitt mål är bara... jobba psykologiskt med Matte, visa, försöka plocka fram lite intensitet, och den, vem vet, den kanske finns där redan, intensiteten kanske finns där, och då kommer han känna sig som hemma. Då handlar det egentligen om att jobba lite volym, kolla hur mycket vila det är, kolla teknik, kanske har teknik läckt ut, försvunnit på grund i uppoffring för lite extra vikt. Kanske är det andra saker som sker. Vem vet, vi får se. Så jag har ingen aning om hur bra den här episoden blir. Men vi gör det med handen på hjärtat. Två vänner sinsemellan. Vi får se. Om jag får någon hjälp med editen på den här så kanske den blir lite fart och fläkt i den. Vi har 3 minuter till destination. Så planen är alltså hel kropp. Jag kommer börja med överkropp tror jag. Träna hans axlar och rygg. Det här gymmet vi kommer hålla till på är verkligen ett spartanskt gym. Det kommer vara dålig belysning. Det kommer vara trasiga träplankor, krossade speglar och lite traktordäck och så. Jag tror det är Tyresös fotbollslag som tränar i det här gymmet. Så det kan säkert vara några grottmänniskor som går omkring i bakgrunden. Men fokus är på Matte. Mitt fokus kommer vara på Matte. Och jag kommer säga åt Henke att fokusera på Matte och inte på mig. Jag vill med en fånga hans reaktioner. Så det är poängen. Vi är 2 minuter bort. 1 kilometer till ungefär. Och... ja, jag är lite nervös, ska jag vara ärlig och säga. Jag är mån om Matte, jag vill att han ska tycka det här är roligt. Jag vill att han ska ha kul när vi tränar. Annars har jag haft jävligt hektiska dagar. Jag har tränat extremt, eller jag har jobbat extremt mycket, sovit extremt lite. Men har nog aldrig haft så mycket produktivitet i kroppen. Jag tror att min trötthet verkar sitta väldigt mentalt. Det kan nog vara lite blandad kompott, men det känns som att den sitter väldigt mentalt. För jag har nog aldrig sovit så lite och jobbat så mycket som jag gjort nu. Och det verkar som att det faktum att jag presterar på liksom hård data, det vill säga att timmarna blir gjorda, så blir jag som lite stolt och glad. Ja, så är det med det. Nu känner jag igen mig. Jag tror jag var det här en gång. Jag tror jag streamade på Twitch
här en gång. Nu tappade jag dock mobiltelefonen, så nu ska vi sakta in så vi inte blir en trafikfara. Sådär. Inga problem. Jag streamade på Twitch när jag var här och tränade. Och där hade vi parkeringen. Fuck. Jag gör en liten U-i här. En liten U-turn. Så var inte så jävla hård mot de här personerna. Jag vet att det är lite sämre kvalitet än vad ni är van. Jag försöker verkligen bara få ut en episod här medan jag håller på att lösa med kameran. Jag och Gustav ska försöka filma på fredag. Jag försöker få in lite PT-jobb. Jag försöker. I'm really trying, guys. 6 timmar får man stå här. Bussigt, tycker jag. Här står Mattes Passat. Han är här. Han sa att de ska köra lite mysben, sa han. Det är bra. Det är bra. När man slänger sig med sådana termer, då vet jag att jag kan bjuda upp till dans sen. Det är riktigt. Vill ni att jag tittar in i kameran eller vill ni att jag tittar här? Det är ganska viktigt att kunna se sig själv för att liksom hålla sig snygg. Det är så spegelfenomenet. Vi tar med mobilen. Min kära hund, Buddha, är han där? Buddha? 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 Buddha är offline. Buddha är AFK. Nu ska jag bara försöka komma ihåg fan var jag gick. Kan jag dra ut dem här så jag får en liten bättre? Så. Kolla. Nu är jag en riktig vloggare. Bra. Här ska vi se. Jag tror fan jag minns. Jag har ganska bra lokalsinne. Det kanske ni inte tror. Jävla grov man är då. Tisch grov. Tischgrov. Ja, men lite pepprig ändå. Det här kommer gå ganska snabbt. Vi är alltså i Tyresö nu. Mitt nya hood. Så här på ålderns höst. Jag sprang den hare. Det öppnade upp mig i Tyresö. Nu är frågan. Ska jag ner här? Eller inte? Jag har ingen minne av att jag gick ner för en trapp nämligen. Jag har ganska bra lokalsinne. Det kanske ni inte tror. Jo, här är det. Jag hör musiken. Här är de. Här är gänget. Här sitter han. Tjena. Hallå. Värsta kameran. Här sitter han. Vad har du att säga? Inte så mycket, jag har kört benen när du kommer. Mysben bara. Ja, jag är fortfarande lite sjukt trött. Är Henke kvar? Han står där. Bra. Henke! Du får vara kameraman, du förstår det va? Ja. Ja. Hörru, vi ska sätta igång. Vad ska vi göra då? Vill du vara naken direkt? Naken är jag väl typ. Ja. Du är född så här. Ja. Och varför inte? Vad ska vi göra då? Vi ska träna. Ja, men vad ska vi träna? Alldeles. Åh, fy fan, ja. Alldeles ska vi träna. Oh! Jag är inte 100% hemma på det här gymmet. Jag kommer knappt ihåg. Men vi ska se. What you see is what you get. Latsdrag har vi. Ja, bara så ni får se hur det ser ut. Kolla här. Tyngsta är 450 kilo, va? Traktordäcket. Ja, välter 3 gånger. Ja, du ser ju. Men jag tror inte jag gör det idag. Faktiskt, inte efter benpasset. Där har vi latsdrag. Men ja, vi har väl det mesta. Ja, men det här kommer gå att lösa. Visst kan man ta en liten skivstång hit va, om man känner för det. Ja, absolut. Ja. Det finns här, finns det en eller ja, men då så toppen, då är det bara att köra igång. Så, hörru, lägg dig på rygg här. Mm. Och så sätter vi hälarna. Så där ja. Så nu finns inte tårna, utan bara hälar. Okej? Okay? Okay. Ska du bara pressa upp höften mot taket, allt vad du kan, och så nyper åt skinkorna. Pressa bara så det gör ont i svanskotan. Du behöver inte ha så bråttom. Stanna kvar där uppe och pressa. Det var jättemycket blod i röven. Bra, så ner. Kan du lägga ner handflatan sådär. Så, tryck upp. Och så vill jag hitta hamstring på röv. Den här brukar vara större. Så den här försvunnit tack vare kameramannen. Bra, ner. Upp ner bara.
Vi ska... Det här som kallas hip thrust. Ja, jajamän. Ner med handflatorna. Nej, det är så orörlig. Ner med handflatorna. Du får stå på det, tror jag. Så, upp, upp. Så. Och så ner. Ner. Och upp. Men tryck, tryck. Bara ner. Tryck, upp. Tryck, tryck. Det här blir jättebra. Kan du lägga det på magen? Det är fruktansvärt hur stor du är, människa. Så. Tänk att du har ett glas här nu på. Mm. Så, servera. Så ska du alltså lyfta det glaset mot innertaket här. Okej. Okay. Rakt upp så. Bra. Och så ska inte ljumsken släppa från golvet. Så gå ner igen. Ner igen. Det här ska pressat mot golvet. Åh fy fan. Och bara den lilla behövs bara. Ingen mer än det. Så, fortsätt. Bra, ner. Så komma in lite. Vänta. Ner. Så komma in. Där. Rakt upp nu. Den lilla räcker. Den lilla räcker. Kom. Den lilla räcker. Kom. Du behöver inte pressa så hårt. Bara lyft bara. Bara en aktivering. Bra. Bara en aktivering. Bra. En till. Snyggt. Andra sidan. In, in. In. Stanna där inne. Och en liten aktivering här. Bra. Det räcker. Lägg det som en säl. Nej, tvärtom. Så här. Bra. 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 Snyggt. Bra. Bra. En till. Jag vet jättebra. Upp och upp. Åh! Redan är slut. Nu ska vi köra boxquat. Och Matt har kört mysben redan, så han får 100 pannor direkt. Annars skulle han inte ha fått det. Då skulle han fått kanske 40, 60, 80. Men vi går direkt på 100. Och som sagt, det är tungt nu. Dels att jag vet att han är stark. Och för att han har kört lite ben. Så knä och ljumskar och så här bör vara okej. Okay. Varför jag kör baksida? Det är för att jag vet. Även för att tänka och jobba med magi, så vet jag att Matt är skitdålig på att hitta här. Det är därför han får så här tappa känslan i halva kroppen när han sitter i bilen för länge. Och på muggen. På muggen, precis. Så häng av stången som är en squat. Och så vill jag bara att du, nu står du snett. Så vill jag bara att du sätter dig ner. Och så vill jag att du slappnar av där nere när du har satt dig ner. Så, där sitter du. Nu vill jag liksom att dina ben ska liksom inte vara aktiverade. Och så vet du, när man reser sig upp från en stol, då faller man ju framåt tills man tycker att man hittar liksom power. Ja. Och så ställer man sig upp. Det ska du göra nu. Så du ska falla framåt och ska du ställa upp. Snyggt! En, 10 stycken ska jag göra. Så reset där nere varje gång. Så, tuff! Så ja. Så du liksom faller framåt tills du hittar like, så bara reser upp som en kanon. Så, långsamt och axlar upp. Så, bra. Nu är vi igång. Nu är vi hemma. Tuff! Ja, nacken bara ställer sig upp. Ja, tack. Kom igen. Bra, Matte. Där. Bra, Matte. Upp. Blicken framåt och ingenting att se på sidorna. Tjoff! Upp, vad lätt. Två till, två till. Bit upp, bit upp. Slappna av och så. Tjoff! En till. En till. Kom igen. Och häng av stången. Bra. Grymt, gubbe. Kommer du här? Jag vill bara ha det här. En. Två. Du steppar ner. Så. En. Steppa ner. Jag vill helst att du steppar ner innan att du hoppar ner. Så är jag. 10 stycken. Tre. Bra. Flyg så högt du kan utan att böja knäna liksom på vägen upp. Så försök göra det ganska exakt som ett vertikalt topp. Alldeles för spänstig för att vara så tung. Bra. Snyggt. Jupp. Snyggt. Snyggt. Tre till. Två till. En till. Så, andas. Nu ska jag faktiskt ska plocka ner Matte till 80. Jag vill inte riktigt att han ska liksom ha en obehaglig upplevelse här. Jag vill istället att vi bara plockar upp intensiteten lite. Så för mig så var det lite för mycket fucking obehagligt här. Vi har bara gjort ett set. Och det känner jag ingenting till. Jag vill få in mer set och få in lite mer psykologi, mentalt krig liksom i det här, än bara power.
Så vi plockar ner till 80, vi är på 100 nu. Så vi tar bort 20 kilo. Och så sen, så Matte får flåsa nu precis tills jag har hämtat nya vikter. Och sen kör vi igen. Så, och så fram. Så bara, bra. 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 O-line. Hjälmarna slår ihop och så ska du ta han ur balans. Det sker nu. Bra! Bra. Så han, sätt han på hälarna. Så upp på hälarna. Kom igen. Och så ner på röven. Sätt han på härslen nu. Bra. En till. En till. En till. En till. En till. Nu skicka han på härslen nu. Skicka han på härslen nu. Så ja. Så. Tre. Hej. Fyra. Bra gubbe. Kom igen. Höga rätt. Det är jobbigt. Gott att vara jobbigt. Tre rätt. Så om du känner att det är jobbigt så gör du rätt. Helt rätt. Bara tänk bara rätt, rätt, rätt. Ju värre det blir. Rätt, rätt, bingo, grön. Alla positiva tankar du kan komma på. Helt rätt. Lisa, låt det bli sig. Snyggt. Bra. Så varför jag kör boxsquat med sådana som jag inte tränar? För jag tränar inte med Matte. Jag vet inte hur jag tränar. Det är för att det är ganska skönt när man tränar någon som man inte tränar förut. Om de ska köra en squat till exempel, att inte skicka ner dem i backen det första man gör. Utan att de får sätta sig ner och så får de ställa sig upp. För det är en så jävla naturlig rörelse. Då får man lugn och ro, kan man kolla om knäna kollapsar, går isär. Det är absolut inte en fullständig squat där. Så det här säger egentligen ingenting. Men man lär känna personen, liksom hur den jobbar med stången, hur den lyfter av, man kollar självförtroendet och så vidare. Så nu får jag liksom ganska bra koll på hur Matte rör sig med stången. Han rör sig skitfint. Plus att han är jävligt spänstig. Och jag säger spänstig för att Matte gör inte såna här hopp. Här. Det är inga knän här. Utan Matte har alltså spänsten att lätta upp så. Och jag säger inte att det här är sjukt högt. Men alltså han väger 153 kanske. 153 pannor. Så det där är bra. Tar ni an på 100, då dunkar den en basketboll som om det vore ingenting på en vanlig en 305-kor. Jag är ett visst svettangrepp just nu kan jag säga. Nu är det dags igen. Nu kör vi. Nu kör vi igen. Ja. Ja. Så ja. Fyra till. Let's go. Så ja. Fyra till. Let's go. Skicka en. Kom igen nu. Nu kommer den viktiga tacklingen. Det här är viktigt. Nu är det stoppet som kommer här, Matte. Game over. Bra. En till. En till. En till. Nu är det game. Nu är det game. Boom. Yes. Häng av. Ni är gyttjan nu bara. Kom igen nu. Låt det vara söligt. Låt det vara lite jobbigt. Backa inte ur nu. Kom igen. Vi har kommit till den här punkten. Nu måste vi stanna här så länge som möjligt. Om du står still nu, då går vi tillbaka. Det är som att nästan komma upp på toppen. Men inte sätta i flaggan och gå ner istället. Nu, upp, upp. Tre till. Sen kommer vila. Nu, två. Och så plockar vi fram flaggan. Och så bara stäb rakt ner i bergstoppen bara. Så kan man tänka lite så här, när man tränar någon som man inte är van att träna, håll inte på att snacka liksom så här, du ska vila exakt så här länge och du ska, sätten ska ta så här lång tid. Grotta inte ner det för mycket sånt. Gå på flås. Så är han här, då är det ju obviously red alert fortfarande inne i skallen. Men när vi börjar komma ner hit, då liksom, då lever vi. Nu är han någonstans på 160-150 slag i minuten. Det är perfekt, det är bara att gå på och köra igen. Mörda! Bam! Så ja. Mörda! Bam! Sätt dig ner och fall fram. Bam! Så ja. Nu kommer tacklingen. Bam! Vet ju hur mycket du måste trycka ifrån, annars så sätter de bakåt lite och hittar balansen. Du måste alltså trycka så hårt så de lättar från marken. Bam! Kom igen då! Lätta från marken ska du göra. Bam! Sätt den i sternum på dem bara. In med hjälmen i sternum och så bara lättar du på dem. Så ja, kom igen. Kom igen då! Bäh! Och så sista. Nu smäller det. Nu smäller det i graden. Osh, vad snyggt. Fyr, inga pauser. Gör bättre än förra sättet genom att ta bort alla pauser. Bra, tre. Två kvar. Bäh! Såja! Bäh! Såja! Hårdare, stången ska lätta från nacken nu. Bäh! Kom igen gubben! Och bäh! Ja, två till! Vad är det viktigast? Viktigast du gör idag? Viktigast du gör idag? Dopp! En till. Dopp! Grisa, inte här. Kom. Men nu. Matte, inga avbrott. Kom igen, det sista.
En till. Oh, det sista är ju det viktigaste vi fick se idag. Och så stänger du bara av systemet. Åh, fy fan. Snyggt. Försök stå upp, Matte. Så det inte blir någon besegrad paus. Vanligtvis när jag ska träna rygg, det här vet alla om som ser det här, så brukar jag alltid köra lite så här ryggresningar och axelaktiveringar. Men lite svårt om vi inte har, men vi behöver inte det heller. Vi kör på ändå. Nu är det så här. Här så har vi massa kött, alltså mellan skulderbladen. Och här har man då jättestora lats. Så har man så här problem med, har man problem med hållningen, så blir det ofta att man sätter sig och kör rygg, man kör rod, man kör latsdrag och så kör man de här latsen. Men de fäster på framsidan armen, så de kommer rotera fram axlarna istället. Så man vill träffa köttet här emellan så man inte får den stora skateboardrampen liksom mellan skulderbladen. Så vi ska hitta de här nu innan vi går på ryggträningen. Så din uppgift, Matte, jag håller i de här jättelika hantlarna. Där. Och så blir det att du låtsas att du står på golvet nu. Att väggen där bakom dig är golvet. Ja. Så gör du axelpress. Ja. Jag ska nudda min hand. Där ska jag. Där ska jag. Nudda mig. Men fall inte ner där. Fall inte ner. Upp. Här, kom. Gå. Jobba. Bra. Hela vägen upp. Hela vägen ner. Hela vägen upp, hela vägen ner. Bra, vila. Det här som inte kör så mycket, bara in med blod i skiten bara innan vi kör. Det är det enda. Ja. Bara ställ oss rakt upp. Det här är trapezius. Nu går jag ner här. Fortsätt. Två till. Kom igen. Tjockis. Bra. Så ja. Så, nu går vi till ryggen. Lite svettig. Det är bra det, Andersson. Jag kör V. Alltid när jag kör smalt lat. Eller numera, istället för A. Så vi ska ha supinerat, alltså öppna upp händerna så. Nu är det att du sätter dig. Och när du är här så skjuter du fram huvudet mellan skulderbladen. Så för att sträcka ut latsen. Så faller du bak lite. Möten med bröst. Och när du är här så vill jag att du tänker att armbågarna ska linda sig omkring kroppen. Och ja, mötas bakom ryggen. Så fram med huvudet, sträck ut. Bak. Bam! Fram med huvudet, sträck ut. Bak. Bam! Ingen bråttom nu. Sista liksom 10% av rörelsen innan du slår i bröstet. Så sänker du tempot så du verkligen kramar muskeln. Du ska alltså inte slå i bröstet nu. Gör du det så gör du fel. Så kom ner, sänk hastigheten på slutsträckan och krama! Så ja. Tryck fram huvudet däremellan, så bra. En till. Bra. Matte har ett jättevanligt problem och det är att... Det är därför de här är så stora. Det är att Matte går så här. Så den liksom rörelsen han kan göra med axlarna 90% av tiden, det är upp så. Så säger man så att dra bak. Då tänker jag så, okej, jag tar och letar fram en muskel som drar i axlarna. Och jag vill att han ska gå bak och gärna lite ner. Så när den här kommer så ska jag, alltså, det här ska ju ske direkt. Men vad som händer först är att det är det där. Och sen får han kontroll över dem. Men det kommer med övning, men man måste vara skitpetig på att det sista rörelsen som kommer. Där, boom, det där. Det är så viktigt. Så nu nästa sätt, Matte, då ska du nästan tänka att du försöker slita isär det här greppet. Okay. När du kommer till bröstet. För då drar han isär så, vad som kommer hända här på skulderbladen är att de åker ihop. Du kan ju inte slita isär greppet, men du ska försöka, när du kommer ner så ska du försöka dra isär det. Då kommer du aktivera det som sitter mellan skulderbladen. En liten problematik här är ju att Matte slår i här uppe. Det är mycket lättare när man får börja ha liksom ett litet häng i latsen. Nu måste han börja, alltså den muskeln är så här avslappnad. Och så möter du med bröstet. Den var mycket bättre, Matte. Mer sådana. Vi kör några sådana där. Axlarna kommer ner mot rumpa. Och så kommer armbågarna in bakom ryggen. När vi kör rygg, nu håller vi intensiteten hög. Så nu börjar latsen jobba väldigt mycket. Kör man bara latsen så kan det bli väldigt mycket mjölksyra här bak och börja ila. Och det kan börja kännas i
här i bicepsfäste. Så du brukar alltid slänga in ett superset med en övning som gör en annan rörelse. Så nu kommer du få ta de här två hantarna. Och så kommer du få göra en form av frivändning med de här. Upp så bara. Så att de landar så här med plattorna mot bröstet. Liksom. Så du står verkligen så här. Och så gör du två pumpar. Boom. Boom. Ner. Ner. Så. Där. Bra. Bra. Precis. Försök få till att få göra den här pressar. Men liksom framför huvudet. Från bröstplatåerna. Från bröstplatåerna. Bra. Och här kan vi egentligen köra vilken ryggövning som helst. Så vad jag vill göra nu, eftersom den här är för liten för Andersson, det är han skulle behöva göra stå på knä under här. Usch! Kött. Och så försöker du inte klämma in hakan mot bröstet där. Utan gör plats. Usch! Så här. Fem till. Usch! Ja, fyra till. Kom igen, jobba, jobba. Bra, men tre till. Bra så, sen flippar du runt dem. Usch! Kött. Nu är vi igång. Ja. Kött! Nej, landa på pexen här. Bra, landa på pexen. Nu kör grov. Okej. Okay. Sittande råd. V-grepp fortfarande. Usch. Så kommer axlarna liksom rulla över en kulle där, ser du? Boom! Och så går du in mot magen. Boom! Fall inte för långt bak, sitta inte längre fram med hela överkroppen så du inte tar stopp för tid. Och så bak med huvudet. Rulla bak med axlarna. Rulla bak med axlarna. Så. Rulla bak, ännu längre bak. Usch. Kom igen nu. Kött. Kött. Bra, en till. En till, en till. En till, en till. En till. Upp, stor stark. Stor stark. Och så. Bra. Skona Matte lite från sista rodden här nu. Och så ska vi köra brett grepp istället. Så vi ska träffa de här. Bakre delten och så även hela transversus trappen. Så du har trapp 1, 2 och trapp 3. Så egentligen sitter det som ett kors här. Så, så är det romber och allting. Så allt det här som sitter här emellan. Så träffar man de här två, då bygger man som ett litet bälte över här. Och det tror jag hjälper Matte som fan för att få bakaxlarna, för han är fruktansvärt liksom så. Så rodden är svår för honom. Jätteviktigt nu. Du kan gå in och kolla mina händer, Henke. Någonting som vanligtvis händer när man kör bredrodd så här, det är att folk böjer handleden och släpper armbågen. Så fort du tappar armbågen, då tappar du baksida axel. När det här händer, då är det kört. Så försök att göra en liten flex i armbågen. Så. Nej, i handleden. Flex. Så. Och så jobbar du med höga. Där. Då är det business på baksida axel. Du kommer bara börja köra tre reps. Sen blir du glödare på. Här ska du. Här ska du vara. Stopp nu. Åh jävlar! Känner du? Jaha. Bra, bra. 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 Kör. Ja. Nu. Nu. Det blir lika stor på baksidan här. Kom igen nu. Tre till. Usch. Ja, jag vet inte vad du gör. Det är helt bra. Det här är du så jävla underutvecklad, Matte. Det där blir du mycket av. Hörru. Vänta då, kom in. Oh. Och du måste landa på pexen. Hela vägen är Matte. Ja, upp då. Kom igen nu. Upp. Här, kom. Usch, bygg. In med blod, Matte. Packa inte då, du kör ju skitbra nu. Nu är det bonus. Bonus. Jag gillar det själv nu då. Kom igen. Smärta. Ja, en till. Alltså det är så här, läs inte in för mycket i övningsval och allt så här utöver det som jag specifikt har berättat. Det här är för att jag har känt honom så extremt länge. Så jag vill liksom visa för honom hur intensitet kan kännas. Liksom hur det egentligen inte behövs enorma vikter. Enorma vikter fyller ju en helt unik funktion. Men psyket och mentaliteten, att Matte får känna liksom hur det är och bara... Wow, wow, wow.
och kanske inte sitta och liksom tänka på annat mellan sätten som gör att 2 minuters vila blir 6 minuters vila. Så allt det här nu är jag bara så här, från och fram och fram, så han får känna sig lite grisig, får känna sig lite köttig och fucking lite Rambo liksom. Rambo i gyttja, pilbåge, explosionspil. Fan, det är matte just nu. Nu skulle jag vilja att du bara squattar så djupt du kan komma. Du får lägga, du får avlasta här, hur mycket du vill. Så sen du tar den här, och så vill jag bara att du kommer ner. Du klammer dig fast, håller in hur mycket du vill. Alright? Nu gör jag squat. Och direkt ner. Och så. Bra. Rätt in. Och så. Bra. Så all vikt ska ligga på främre framtiderna. Okej. Okay. Mycket härarna. Är du med? Ja. Jag vill gå till djupet där. När du är där nere, här, du gör liksom bensparkar i golvet, så tar du upp. Så när man kör upp hopp, det är en naturlig rörelse för benen. Så kör man squats till exempel, då kan det vara jävligt bra. Speciellt om man jobbar mycket prestation, så här, att benen får göra något som är naturligt för dem. Hoppa är naturligt. Springa eller liksom knuffa sig också naturligt. Så nu kommer Mats att köra liksom squats som känns otympliga, jobbiga, bränner på framtiden. Sen får han gå rakt in och springa och sen är det vila. Men allra mest intensitet. Alltså, han klarar det här galant med det vi gör. Alltså han har all rätt i världen att kollapsa. Han bara går inte. Men han är kvar. Han kör liksom. Så det här betyder att hans pump, alltså hjärtat funkar. Han tar hand om mjölksyran. Han återhämtar sig. Liksom det står bra till i kroppen. Och ställer upp. Bra. Hela vägen ner med röven. Hela vägen ner med röven. Framsida lår. Framsida lår. Tre till. Två till. En till. Tårna, tårna, tårna. Bra, kom. Sjukt bra. Då säger jag så här i alla fall. Så här kommer Matt att försöka klara på nu. Och så sen är vi klar. Det finns absolut ingenting egentligen att lägga till. Utöver det. Jag kommer låta honom vara sen. Det finns mer övningar man kan köra om man kör ett helkroppspass. Men jag har fokuserat så mycket på intensiteten, så jag kommer låta honom vara helt efter det. Men vi kommer, om det bryts nu, vi kommer köra det här 3 gånger till. Så 3 knuffar, 3 squatset. Sen låter jag honom vara. All right, bra. Det är så här man ser ut när man mår bäst. Rök stå upp, Matte. Så det inte blir någon besegrad. All right. Det tog ju slut på batteri där, men vi är klar. Jag hoppas ni uppskattade den där episoden. Det var sjukt kul att träna Matte. Den kanske kändes lite rörigt. Jag vet inte hur ljudet blir. Jag hoppas att vi kan klippa ihop det här på något roligt sätt. Men shoutout till Matte som kämpade så jävla bra. Jag är stolt över honom, min kära vän. Det fick bli en liten extra episod där. Lite så här videoblogg-aktigt. Så jag hoppas ni tyckte det var kul. Jag var helt inne i det, jag gick in och bara coachade Matta så här. Och lite skruttigt gym och så, lite snabbhetsprov, bla bla. Jag ska inte göra några ursäkter. Vi kör så. Vi kanske gör ett återbesök till Matta sen, om ni känner för det. Men han sa att han kunde börja se ordentligt efter ungefär 25-30 minuter var klar. Vi körde 3 varv till där efter batterierna dog. Han knuffade mig 2 gånger med släden och han gjorde squatsen innan. Han är duktig. Det var viktigt att få plantera lite så här intensitet, känslor hos honom. Så vi syns igen vid nästa episod. Tack för att ni kollade, lämna en kommentar och tryck på prenumerera och dela videon till de som bryr sig. Tack allihopa, tjo.